du har ätit upp din mat redan. Du var ju så hungrig. Då får ni båda två, för ni är så gulliga. Kan mamma få sitt kaffe? Ja, nu har jag fått en skuld, en gas- och elskuld tydligen. Och jag har verkligen betalat Biancas elräkning eftersom hon nu snäll och låter oss bo här. Så sa jag till henne att det ska inte du behöva ta. Men nu har det liksom plötsligt blivit att den har gått till Östermalms stadsförvaltning. Budget- och skuldrådgivningen kan man ringa till om man behöver hjälp med den här fakturan. Och då stod det så här, om ni inte betalar den här så riskerar ni att strömmen stängs av. Och det vill man inte. Man vill ju inte bo i en mörk, kall lägenhet. Och då ringde jag till dem faktiskt precis. För jag trodde det var dit jag skulle ringa. Och då frågade hon, har ni barn? Och jag bara, va? Har du barn? Ja, hur så? Nej, för att i sådana fall måste vi göra en orosanmälan. Vad fan? Varför det? Jo, för att om man har barn som bor hemma och man får den här så kan ju, de kan ju inte bo utan el och gas. Vad va? Ska jag orosanmäla på mig för att jag bor med min 33-åriga son? Välkommen till växeln på Östermalms fastighetsförvaltning. Ja, hej. Jag ringer angående en elskuld. Ja. Behövde du hjälp att betala den skulden med ekonomiskt bistånd eller? Nej, det kan jag nog klara själv. Men jag undrar bara, för jag har fått ett brev här att... Jag vill få hjälp. Jag vill veta hur mycket jag ska betala och vad jag ska sätta in pengarna. Men hon tror att jag vill ha ekonomisk hjälp. Jag har en skuld för el- och gasförbrukning och då vill jag ju betala den liksom. Ja, och då tar du kontakt med bolaget som du har skulden till. Ja, inte till er. Informationen finns om att om man behöver hjälp med... den här skulden, alltså med ekonomiskt bistånd, då tar man kontakt med stadsförvaltningen. Ja, ah, nej, det behöver jag inte, det klarar jag nog själv. Ah. Ja, ah, tack så mycket. Hej då. Tack. Hej. Hej. Jag vill inte ta ifrån mig vårdnaden om mina barn i alla fall. Jag är snäll till. Okej, men el. Ja, ah, då måste jag kolla. Jag är också lite förvirrad för att jag vet att jag betalade ju faktiskt 2 elräkningar för inte så länge sedan. Och det måste jag ju ha bevis på någonstans. Vad gör jag då? Då går jag in på mitt bank-ID och kollar betala. Gud, jag är inte så bra på det här. Jag har ju betalt den i Swish. Historik. Va? Varför Magnus Norman? Jag har gett mig honom pengar, just det. Han låg med mig om kvällen. Han fick mig för 1200 kronor. Nej, då skojade för middag. Ibland kan man faktiskt swisha räkningar. Men i det här fallet gjorde jag nog inte det. Utan jag ska nog gå in och kolla på mitt konto. Stadsmissionen. Elios hund och katt. Båthus. Båthus? Jag är inte så bra på det här. Nu, det är nu också jag ser hur mycket Theo köper PlayStation för på min telefon. Jag ska bara se om jag hittar någon el. Annars får jag ringa till Biancas... eltjej helt enkelt. För jag vill inte bli av med vårdnaden av mina barn för att jag inte kan betala en. Å andra sidan är det ju inte, det är inte jag som står skriven här, det är hon. Hon har inga barn. Så Bianca kan ju inte bli fråntagen vårdnaden om barn hon inte har. Hon byter ju assistent som andra byter skor. Så att... Nu vill jag i alla fall förvarna Bianca och hennes team om att tydligen är det någon räkning som inte är betald. Och då tänker jag att hon har en eltjej, men det är klart hon inte har en eltjej. Hon har många assistenter, men inte någon specifikt för el. Men hon har ju en assistent. Och får jag tag på den assistenten så kan den assistenten få tag på den tjejen som har hand om Biancas ekonomi. Och vet vart hennes räkningar går. Hej Pernilla. Hej Nina, hur är läget? Du, jag ringer dig för att jag sitter här i Biancas lägenhet och det har ju kommit några såna här elräkningar till henne. Men kan inte du skicka en bild på det där till mig så ska jag kontakta dem och höra? Ja, men jag gjorde precis det och då ville de veta om jag hade barn. För att i sådana fall måste du med en orosanmälan på mig. Driver du med mig? Nej. Jag ringer och kollar upp det på en gång och så återkommer jag till dig. Ja, tack snälla. Bra, bra. Ja, men såklart. Ja. Men du, har det gott så hörs vi. Ja, detsamma. Tack snälla Nina. Bra. Ha det bra. Kram mig. Det är inte enkelt att betala de här fakturorna. Åh, oh, herregud. Och här är en... Ah, det är min nya försäkring på Theos moppebil. 17 000 om året. Åh, oh, herregud.
Alltså det är ju det som är grejen, när man ger bort en moppebil, man ger ju inte bara bort liksom moppebilen, man ger ju bort försäkringen, är ju lika fin present det. Herregud. Fan, det är jobbigt att vara vuxen alltså. Men jag kommer ihåg det när jag var liten och mamma och pappa fick de här tråkiga bruna kuverten som jag sa då. Jag bara, gud vad tråkigt att vara vuxen och få sån post. Och nu är man ju där. De där jävla kuverten med lilla plastfickan på. Skittråkigt. Pernilla här. Gillade du det här klippet så klicka här så kommer du direkt till Discovery Plus och kan se hela avsnittet av Wahlgrens värld.